startbilen. Den axar och de är iväg i fyra Moves Like Jagger testar en bit ut i banan. Invändigt ett End With A Star. Där kommer sex Garth Vader som laddar utifrån. Det är fyra Moves Like Jagger som provar att behålla kommandot. Vi har haft galopp för två Sokolo. Diskvalificerad häst nummer två, Sokolupo OP. Magnus Jakobsson, diskvalificerad häst nummer två. Både Star är den som håller upp kommandot. Här kommer via spåren 6 Garth Vader som laddar upp utvändigt. Ledaren med bakom med 4 Moves Like Jagger som hittas invändigt. 6 Garth Vader kommer till ledningen på tiden 1.09. Det är fartfest med 6 Garth Vader som då har övertagit befälet. Det finns 3 Missing Tom nu via andra spåret. End With A Star finns invändigt. Finns där bakom i ledarryggen. Följer, det gör 8 From Heaven Idzarda, 7 Benzema. Följer invändigt, gör 4 Moves Like Jagger, 9 Elena Bonanza. Följer längre ner, där via andra spår även 7 Benzema, 11 Fighting Joe. Vi ska upp för 1000 meter passering, 6 Garth Vader som fortsatt håller upp ledningen. 1000 meter är klocka, till en 13,2. På utsidan, 3 Missing Toma, det finns ett End With A Star i ledarryggen. Tredje inner, 4 Moves Like Jagger. Invändigt läge för 9 Elena Bonanza, där finns på utsidan 8 From Heaven Idzarda. I andra spår finns även 7 Benzema som tredje ytter, bjuder ryggen till 10 Rockstar Jolie. Invändigt läge som fjärde inner, 9 Elena Bonanza som ger rygg till 11 Fighting Joe. Det är 12 Vesterbo Pokerface som avslutar klungan. Då drar han undan, där får han med ledningen med 6 Garth Vader som lämnar lite luft ner till konkurrenterna. Ett End With A Star hänger på där invändigt. I dennes rygg även 4 Moves Like Jagger. 8 From Heaven Idzarda en bit ner. 6 Garth Vader snart med halvarvet kvar till mål. Ett End With A Star finns där bakom som tvåa. Följer invändigt, gör även 4 Moves Like Jagger. Vi kommer in i slutsvängen, tar upp jakten där bakom, det gör 3 Missing Thomas som är uppe som tvåa. I den rygg även 8 From Heaven Idzarda, men det är långt fram till 6 Garth Vader. Så nu äntrar upploppet, gör det ensam på plan där fram i ledningen. 3 Missing Thomas tar upp jakten, har med sig 8 From Heaven Idzarda. 6 Garth Vader i överlägsen ledning, 3 Missing Thomas försöker. Här kommer 8 From Heaven Idzarda, så kommer allra längst ut i banan 6 Garth Vader. Här kommer 8 From Heaven Idzarda med stora kliv. Det är hårt i mål!